god morgon, god middag eller god kväll, beroende på när ni kollar på det här. Välkomna till en ny recension. Och idag ska vi ta en titt på den här. Den nya daimsmaken med mint. Så den här kom ut för några veckor sedan. Den finns bara tillgänglig nu i vinter eftersom det är en limiterad upplaga. Så jag tänkte att det kunde vara kul att testa den här. Så det ska vi göra idag. Så vi tar och öppnar den här. Ska vi se om jag får upp den. Så ja. Jag känner redan nu att den luktar mint. Väldigt mycket mint. Ungefär som en After Eight. Den luktar som en After Eight. Så, ska vi ta och pröva. Ja, den smakar mint då. Den smakar mint. Som sagt. Det första man känner är mintsmaken. Sen känner du av chokladen, men du känner inte så mycket av krokanten. Vilket är synd. Den påminner mig om ett annat godis. Det kan vara Marianne jag tänker på. Jag är inte helt säker. Men den påminner mig om ett annat mintgodis. Men jag tycker faktiskt att den här är okej. Och jag gillar inte ens mint godis skilt mycket. Så. Nej, men man har mintsmaken. Sen kommer den här krokanten och leker med mintsmaken. Och därefter känner du chokladen. Men jag tycker faktiskt att det går ihop på ett väldigt bra sätt. Konstigt nog, för att jag, som sagt, gillar inte mint särskilt mycket.
förutom i tuggummin. Jag får fel associationer av mint, helt enkelt. Eftersom jag associerar mint med typ tandkräm eller tuggummin, så att... Så... Vad ger man den här då? För betyg. Med tanke på att jag är kritiskt mint så får den ändå en 7 av mig. Den är inte bättre än vanlig Daim för mig. Men jag är generös idag. Jag ger den en 7. Just för att den funkar ihop med råkanten. De liksom spelar inte ut varann. De lirar bra tillsammans. Så, den får faktiskt en 7. Och om du tycker om mint, då kommer den nog... Eller om du tycker om... Om du tycker om Marianne eller After Eight, då rekommenderar jag den här till dig. Den smakar polkagris ungefär. Polkagris blandat med choklad. Och så har den en liten karamellton däremellan. Men ja, den funkar. I alla fall, det var allt jag hade för idag. Jag hoppas att ni mår bra och jag får ses igen. Hejdå!